vi får mer klasser se oss visa sig till att hålla ögonen att vi gemensamt ska ha för en trygg handen av band 3 minuten det dubbla ovan i vägen och vår rostkyper där hess att vi är i kniven för vi kan hålla ögonen varann det får mått om det gror i smutter i kvartén kan se mer för raggade oss för en trygg Hendricks. Thank you.
Hey!
En na beslissing, dames en heren, komt de winnaar in de blauw. Daar gaan we zo kunnen.